Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Står med Sam Larsson, precis genomfört en träning inför Helsingborg. En ganska behaglig och god träning för er spelare, va? Ja, det var nog den lättaste sen jag kom till Blåvitt. Så det var skönt. Vi ska naturligtvis börja med Häckenmatchen senast. Tre egna poäng. Du är på allas läppar nu. Hur hanterar man det? Ja, det är väl inte så jobbigt. Det är bara roligt. Försöka att njuta bara. Vad säger du om matchen för dig själv? Helt okej spelmässigt och sen poängmässigt så var det ju väldigt bra. Lite tur också med enkel assist till Jakob och så fick jag till inlägget. Och sen till Bjärsmo. Och så ett rätt snyggt mål. Nu är det Helsingborg imorgon. Tankarna om den här matchen? Att det ska bli roligt att spela på gräs igen och på en bra arena. Så lite slitna kroppar, men bara gå in och köra. Just att spela tre matcher blir du på en vecka här nu. Hur är det? Det är jag väl inte jättevan vid, men vi får se hur det går. Kroppen känns väl helt okej nu i alla fall. Härligt, lycka till nu. Tack. Jag har med mig Jakob Johansson som precis har genomfört en ny träning på Ullevi. Tillbaka på Ullevi där vi hade en fin framgång i söndag. Så har ni paketerat matchen och kommit fram till vad då? Att vi är väldigt nöjda med segern såklart. Att vi gör en ganska bra match. Vi har ganska bra kontroll på Häcken under 90 minuter och vi vinner med 3-0. Men även att vi nu måste gå vidare och vi kan väl lägga den matchen bakom oss och ha 3 poäng och så siktar vi mot morgondagen mot Helsingborg. Ja, nu är det just Helsingborg imorgon. Cupmatch, kvartsfinal, går tankarna där? Tuff match såklart. Helsingborg är starka, speciellt nere i Helsingborg då. Men det är inget vi ska försöka tänka på att vi var tvungna att få en bortamatch nu, utan vi vet att vi har chansen om vi spelar bra och det är det vi får fokusera på. Nu gjorde du mål senast, skrivit på ett nytt kontrakt. Är det skönt att de här bitarna, eller kontraktet i alla fall, att de bitarna är klara? Ja, självklart. Det är ju nu under säsongen som man vill fokusera på fotbollen och inte så mycket på andra grejer. Utan nu känns det väldigt skönt att det är färdigt och att allsvenskan är igång. Om vi tänker oss Helsingborg imorgon också, en matchbild. Kan det bli en match som är ganska lik Häckenmatchen, eller hur tänker du där? Det är nog inte omöjligt. Helsingborg gillar också att ha väldigt mycket boll och de är bollskickliga och kreativa framåt. Så det är inte alls omöjligt att vi kan se någon liknande matchbild som mot Häcken. Och vi vet att vårt försvarsspel har funkat bra det sista och vi vet vad vi ska göra. Så som sagt, jag tror vi har alla chanser. Härligt, kör hårt nu. Tack så mycket.